På torsdag kommer regeringen fatta beslut om att ge MSB i uppdrag att förbereda en aktivering av civilplikten i Sverige. Det är precis vad det låter som. Det vill säga vi går tillbaka till en situation där vi har en formaliserad civilplikt parallellt med värnplikten. Allt det här är en del inom ramen för att stärka totalförsvaret totalt sett. Det vill säga totalförsvaret bygger ju på många saker. Så idag är tid på stort allvar parallellt med det militära försvaret. Så dagens budskap är att vi gör det. På torsdag kommer regeringen fatta beslut om att ge MSB i uppdrag att förbereda en aktivering av civilplikten i Sverige. Det är precis vad det låter som. Det vill säga vi går tillbaka till en situation där vi har en formaliserad civilplikt parallellt med värnplikten. Allt det här är en del inom ramen för att stärka totalförsvaret totalt sett. Under måndagsmorgonen hölls en pressträff för Folk och Försvars rikskonferens i Sälen där statsminister Ulf Kristersson, försvarsminister Pål Jonsson och minister för civilt försvar Carl-Oskar Bohlin presenterade hur man vill stärka totalförsvaret genom att återinföra civilplikten. Sedan 2008 har civilplikten legat vilande, men nu kommer Myndigheten för samhällsskydd och beredskap, MSB, att börja med att se över en återaktivering av civilplikten när det gäller kommunal räddningstjänst. Senast den 1 mars ska uppdraget redovisas och förhoppningen är, enligt ministern för civilt försvar Carl-Oskar Bohlin, att aktiveringen ska kunna ske under det kommande året när det gäller just den här avgränsade gruppen. En kartläggning kommer att göras där MSB har i uppgift att identifiera personer som har räddningstjänstkompetens men som idag inte arbetar med det. Uppskattningsvis handlar det om cirka 1500-2000 personer som berörs, en grupp som kan utgöra en förstärkningsresurs vid höjd beredskap eller väpnat angrepp, enligt Bohlin. Statsministern beskriver situationen i Ukraina som en anledning till det här beslutet och regeringen uppger även att civilplikten kan komma att aktiveras inom fler områden. Frågan ses just nu över av regeringskansliet.